och lokalisera Harley åt mig. Ja, okej. Okay. Inga problem. Yay! Okej, okay, jag har kopplat mig till övervakningskameror runt hela stan. Ser ni Harley? Där är hon. Vi hittade henne. Harley vid korsningen 47th and Maple. Stopp och belägg. Fel clown. Trodde du det var jag? Den clownen kan inte agera som jag gör. Har inte du nog med troféer där hemma, Harley? Jaha, vad kan jag säga? Jag vill ju mer eller något. Var befinner sig Harley Quinn? Strax tillbaka! Kartan, kartan! Var är kartan? Hej, Batmans födelsedagskalas. Åh, det här är mycket svårare utan Bat-datorn. Jag vet. Håll ett par kvarter bort. Batman, sväng höger. Uppfattat. Fel väg. Jag menar mitt höger. Kör vänster. Jag fattar inte hur svårt det är att styra Batgrottan. BD får det att se så enkelt ut. När hon kommer tillbaka ska jag aldrig ta en väderrapport för givet igen. Vänta. Vädret? Batdatorn hade rätt! Ibland kan något dåligt visa sig vara bra. Åh, du har rätt! Vi har antagligen bara en chans på oss. Så försök tänka som BD. Jag håller koll på Harley. Jag håller koll på ovädret. Vinden är stabil. Okej, Mo. Säg det här till Batman. Jag skulle vilja tacka producenten. Min agent! Chefen! Jag har viktig information. Den hala bron är precis runt hörnet. Och det ska regna om cirka 5 minuter. Perfekt. Jag är drottningen över hela världen! Igen? Du snor min uppmärksamhet. Aktivera regngreppsdäck. Inget regn på min parad. Bra jobbat. Jag tar över. Vi klarar det! Åh, vilken tråkig efterfest.